Jag är Marie och 2011 så fick jag diagnosen utmattningssyndrom. I några år så hade jag gått omkring och varit väldigt trött, energilös. Hade ont i mina muskler, hade svårt för att träna. Jag hade ont i mina leder, hade svårt för att sova. Vaknade flera gånger på nätterna. Och en morgon så kom jag faktiskt inte ur sängen. Jag orkade inte. Det var bara ett projekt att ta sig till toaletten. Jag levde som en dimma, som i en bubbla. Jag kunde inte ta in mer information. Jag kunde inte titta på tv. Jag kunde inte läsa. Jag kunde inte hjälpa mina barn med läxa. Hade svårt för att prata i telefon. Trött kan man vara, men just den här orkeslösheten. Att du inte knappt orkar gå på toaletten. Roliga saker orkar du inte göra. Du orkar inte ens tänka tanken. Inom utmattningssyndrom, den okunskapen som finns där, är att människor ställer krav, fortsätter att ställa krav. Så upplevde jag att många utav mina nära förstod inte vad är det som händer med henne, för det syntes inte på utsidan. Hade jag haft ett bandage runt huvudet så hade folk förstått att nu får vi ta det lugnt med henne. Jag förnekade min diagnos på grund av att jag trodde att det drabbade lata människor. Jag hade en förutfattad mening om att det här är människor som inte är aktiva. Men jag har blivit klokare och vet att det här är människor som oftast är väldigt aktiva. Som inte stannar upp, som inte vilar, som inte tar sig tiden. Det som har hjälpt mig under min resa är den möjligheten jag har fått genom Institutet för stressmedicin. Att få ingå i olika grupper, olika rehabiliteringsgrupper. Där jag bland annat har gått i en sömnskola. Vi har i den här gruppen hjälpt varandra, lyssnat till varandra. Dagligen ser jag ut och promenerar. Det var jättesvårt att komma igång. Det var svårt att ta sig ut till naturen. Men jag började att vistas ute 5 minuter kanske om dagen. Gick små promenader för kroppen orkade inte heller. Och utökade det successivt till 10 minuter. Jag satte mig på någon bänk eller på gräset eller någon sten och vilade. Sen blev det mer och mer, längre och längre. Och idag är jag ute och går en timma. Vistas i naturen varje dag även om det regnar, för det har stärkt mig jättemycket. Jag har använt mig av min qigong. Den gjorde jag hela tiden under min sjukdomsperiod. Den stärkte mig fysiskt men framförallt mentalt. Att bli lugn, lyssna inåt. Vad vill jag? Vad mår jag bra utav? Sen har jag fått akupunktur som har gjort att jag slappnat av. Jag har även gått i en minneskurs. Har jag gått också, där jag har suttit hemma och under 5 veckors tid har jag tränat via dator. Olika nivåer på olika minnestekniker. Där jag i början var alltså nollad kan jag säga, just när det gäller minnet. Och stegvis gick uppåt och tävlade mot mig själv, vilket var riktigt roligt faktiskt. Det som har stärkt mig i naturen har varit lugnet framförallt. Att ta mig ut till havet eller gå i den djupaste skogen. Höra fåglarna, vilket jag inte har reflekterat över förut för att jag varit så stressad. Lyssna på naturens egna musik. Känna gräset under fötterna, solen. Ja, att bara vara i det lugnet i naturen och att se naturen har varit helt fantastiskt och stärkande. Det råd som jag skulle vilja ge till den som är på väg att drabbas av utmattningssyndrom eller till de som har någon nära, att stanna upp, lyssna till din inre röst, lyssna vad du själv önskar, säg nej och sök hjälp i ett tidigt stadie.